För det är nämligen så att vart sjätte par i Sverige har svårt att få barn. Och naturligtvis så finns ju orsaken både hos kvinnor och hos män. Emma Carling Widsell och Carolina Tristen har tidigare pratat om barnlöshet ur olika aspekter här i Nyhetsmorgon. Idag lägger vi fokus på barnlängtande män med fertilitetsproblem. God morgon till er båda och god morgon säger även till Erik Ahlbom. God morgon. Som ska dela med sig av personliga erfarenheter. Mm. Ska vi börja någonstans? Ska vi börja med att reda ut det där kanske? Ja, med 40 miljoner, då börjar man ligga kritiskt till, eller hur? Nej, man brukar säga så här nu för tiden, det ändras ju lite grann med åren. Men att om det finns 40 miljoner spermier i en utlösning så säger man att det är normalt. Sen så tittar man ju även på hur de rör sig och så. Så att det finns ju flera parametrar. Man kan inte bara säga A eller B och sen är det färdigt. Men svaret på frågan är att 2,5 miljoner hade inte varit riktigt 2,5 miljoner, då skulle vi börja känna oss lite oroliga och tänka att det här kan ändå vara något som gör att det är svårare. Ja. Hur vanligt är det, Emma, att man hittar att det är mannen som är orsaken till att det inte blir barn i ett förhållande? Man brukar väl generellt sett dela den hela gruppen i tre delar och så säger man att en tredjedel är kvinnan, en tredjedel är mannen och en tredjedel är oförklarlig. Att vi inte vet vad felet är när vi gör en utredning. Och sen kan man väl efter att man kanske har påbörjat olika behandlingar så kanske man hittar lite sådär förklaringar på den där sista tredjedelen ändå sen. Ja. Men generellt sett så pratar man om tre tredjedelar. Ja. Vad är det som kan orsaka fertilitets... problem hos män? Hos mannen så är det ju, på ett enkelt sätt kan man säga att det kan sitta på tre ställen. Det kan sitta dels i själva testiklarna, att det inte fungerar produktionen. Det kan, av olika skäl, det kan sitta i själva rören som ska leda ut spermierna för utlösningen. Sädesledarna, att det är stopp där. Av både skäl som man själv har sett till att man har om man till exempel är steriliserad eller av andra orsaker. Och sen kan det även sitta rent hormonellt i den körtel som styr hormonproduktionen i kroppen. Du, Erik, du och din fru Emma sökte hjälp efter att ni anade att någonting inte stämde i era försök att få barn. Vad visade utredningarna som gjordes när det gällde er? Att jag har en gentranslokation som påverkar spermieproduktion. Så jag har viss anlag, men inte mycket. Nej. Så det... Hur var det att få ett sånt besked? Ja, käftsmäll. Hur länge tog det innan du kunde prata om det? Det tog lång tid. Det sitter djupt. Jag tror att det är så att oftast är det ju ganska nervöst och ångestladdat att påbörja en utredning. Och jag menar, som kvinna oroar man sig för vissa saker. Som man så är det ju oftast den stora frågan, kommer det att finnas spermier? Så att när man kommer liksom och ska lämna det här spermaprovet, man kommer på återbesöket. Och då är det klart att får man då, det värsta man kan tänka sig, det är ju såklart att den man som doktorn drar ner rullgardinen och säger att tyvärr det var inga spermier i den här utlösningen. För det tror jag är det som de flesta fruktar. Och jag tror att då händer det något ganska omgående då som kan vara liksom jobbig och ta lång tid att bearbeta också som man. Och det tror jag man är bättre på nu att kanske se och ta hand om, hoppas jag, än vad man var för 20-30 år sedan. Ja. Vad fick du för hjälp, Erik? Fick du någon hjälp? Ja, till viss del. Kurator från landstinget. Hjälpte det? Nej, jag sökte privat psykolog. Det var satt så djupt så att det behövdes. Påverkade det på något sätt ens manlighet? Ja, det är. Mm. Men på vilket sätt? Mm. Nej, för mig så är liksom mannen ska ju liksom producera eller skaffa familj och så. Jag kan säga att jag känner likadant. Mm. Jag har inte testat eller så, men alltså jag känner vad du är. Mm. Alltså lite grått människa finns det ju kvar i huvudet ändå liksom, även om människans har gått framåt. Jo, men så gör du. Jag tror att det tar liksom, det är för, precis som för kvinnor att kunna bära och föda barn har en stor betydelse för en kvinnlighet och att man ska känna sig liksom hel som människa eller man känner sig sviken av sin kropp för att man inte kan få barn. Så det är som för man att inte ha de här spermierna eller simmarna eller vad man kallar det så gör ju det något som, ja, som du beskriver lite för ens egen upplevelse av manligheten som är förknippad precis med det här. Så är. Mm.
Emma sitter och nickar, då känner igen det här. Ja, men det är väl så himla tydligt att vi identifierar vår könsidentitet med liksom vår faktiskt funktion. Inte alla, absolut inte alla, men väldigt många. Att män känner en manlighet i det här att ha spermier och kunna. Att man också kanske är rädd för att sterilisera sig. Man tror att manligheten liksom försvinner. Mm. Och att kvinnor är samma sätt när man inte kan få barn eller man inte har cykler. Att man känner att man inte är en tillräcklig kvinna. Så. Mm. Och jag tror att det är väldigt vanligt. Och det är också lite fult att säga det idag när vi ska vara så himla... inte könsbundna riktigt. Nej, men visst. Nej, men så är det ju. Man förbannar ju sig själv, kan jag tänka. Men är vi, som Erik då, som säger att man inte fick tillräcklig hjälp utan var tvungen att söka privat? Jag tror att det är jättevanligt. Det ja. Jag tror att det är jättevanligt. Jag tror att det är otroligt många ofrivilligt barnlösa par, män eller kvinnor i paret eller som delar i paret som känner en oerhörd brist av att få hjälp med det själsliga planet. Mm. Och kanske även på sikt, inte bara i det akuta skedet. Nej. För då kan det vara mycket annat man ska förhålla sig till. Och det är klart, för alla är det ju inte så här att man får som du fick. Det är ju ändå en liten procent av dem som har ett problem med spermierna som får veta att här finns det i princip inga spermier alls. Mm. Men även för dem där det här är ändå en bidragande orsak så tror jag att det kan sitta i länge. Att man kan behöva ha kontakt kanske senare, även om det inte är akut skedet. När man är efteråt. Ja, precis. Men... du är pappa idag. Idag är vi pappa och mamma. Ja. Kan du berätta för oss? Ja, det började ju 04 började jag försöka få barn. Så gick det ett år till 05 och då insåg att vi behövde söka hjälp. Och då gjordes det en utredning på Emma, min fru. Och det visade ju inget speciellt. Det såg bra ut. Sen var det fokus på mig. Och då gjorde man en biopsi. Man går in i testikeln och tar ut en bit. Och ja, efter det så visade det att det inte fanns en spermialag. Och det tog 8,5 år innan vi fick honom från första försöket, om man säger så. Mm. Hur är det att vara pappa? Han är 2,5 idag, Axel. Ja, det är ju full fart. Det är ingen lugn stund när han är vaken. Nej. Men det är fantastiskt. Mm. Hur var den tiden? Om du ser tillbaka de 10 åren som... Svår. Nu började 2004 till... Berg- och dalbana bland känslorna. Ena dagen skulle vi gå så här, sen... ja, tryckte vi upp oss och sådär. Så det... Om du kan, till de som lyssnar på det här, som tänker på det här, som försöker då själva, har du något råd att ge? Ja, prata om. Mm. Försök att prata om. Det är tufft, det är det. Men ibland måste man bryta en gräns. Så det hjälper, hela året. Och prata om det ska vi göra lite senare, därför att Emma och Carolina sitter kvar här med oss och ska svara på era frågor. Det är upp till tittarna då att mejla in sina tankar och funderingar kring detta kanske tabulagda ämne. Känns kanske inte jättebra, men passa på nu att mejla. Ni kan ju mejla anonymt. Och ingen fråga är för dum. Nej, som alla vanligt. Frågor. Fråga om allt. Adressen nyhetsmorgon@tv4.se. Tack så länge och tack säger vi till Erik för att du kom hit och pratade. Och hälsa sonen. Nu ska vi fortsätta det vi inledde tidigare, nämligen Emma och Carolina ska svara på era frågor som ni har mejlat in angående ofrivillig barnlöshet och framförallt med fokus på mannen då. Vi kör igång på en gång tycker jag, va? Hej, min sambo och jag planerar att skaffa barn inom en snar framtid, men han har bara en testikel. Kan detta hindra honom från att skaffa barn? Och det behöver du absolut inte göra. Det kan man räcka väldigt långt med en testikel. Så länge den producerar spermier så kan de absolut få barn. Vad bra, klar besked. Ja. Hur stor påverkan har anabola steroider på spermierna och fertiliteten? Den frågan tyckte jag och Emma att det kändes bra att den kom. För den är ju en väldigt viktig fråga. Anabola steroider, precis som testosteron, som ju är mediciner eller injektioner som används framförallt för att bygga kroppen, kan ha en så pass, den har en så pass inverkan så för en del män kan det helt förstöra spermieproduktionen för resten av livet. Irreversibelt. Särskilt om man använder en del av de här lite som användes fortfarande men även förut som man importerade från olika länder. Även testosteron påverkar, som man också kan injicera. Men ska vi förtydliga det och understryka det? Alltså, tar man anabola steroider, då är det no Nej, chance. Så är det inte. Men de flesta av de här som man tar, testosteron som injektioner till exempel, eller anabola steroider i olika former, de har en påverkan på spermieproduktionen. Det har alla. Men i varierande grad. Tar man testosteron så är det oftast så att det kan vändas och börja produceras så småningom. Men vissa av de här
medicinerna, de förstör de spermieproducerande cellerna för forever. För gott. Mm. Ja. Det kan vara bra att veta. För... ja, verkligen. Vi tar en fråga till. Hej, jag vill vara anonym och min fråga är om det finns en koppling mellan fertilitetsproblem och svårt att få stånd eller för tidig utlösning. Jag undrar även om man kan gå och testa sig på någon klinik utan att just nu vara i någon relation. Mm. Först måste jag ju säga att jag tycker att det här är en så himla bra fråga, för jag tror att det är väldigt svårt som man att fråga den här frågan rakt ut. Ja. Det var därför Susanne fick läsa det. Men det var ni skrattade. Det är så. Det var ju det vi pratade om tidigare, om hur manligheten mycket hänger på den regionen. Och det är klart att det kan finnas ett fertilitetsproblematik i att till exempel ha för tidig utlösning eller ha erektionsproblematik. För det behövs ju för att man ska kunna få barn hemma själv. Men då är det mer mekaniskt det handlar om. Ja, man kan säga att det är klart, få en för tidig utlösning kommer ju inte hindra att en graviditet kommer till, såklart. Utan, men det är klart, har man svårt att få stånd, då är det ju kanske svårt att få en utlösning. Och då blir det ju såklart svårt att få barn. Mm. Så att det hänger ju ihop. Och jag tror att inte så sällan så är det nog så att de paren som har försökt få barn en stund, när det här blir en kanske inte bara en lust- och glädjefylld upplevelse, utan också något som man kanske... schemalägger, då är det ju inte så konstigt om mannen kan få lite problem med att få erektion. Jag tror också att de som man, om man känner att man har det här problemet, så växer problemet. Ja. För det blir en prestationsproblematik och den är ju liksom, har ju motsatt effekt på det. Hjärnan måste vara med också. Ja, man ska gärna vara med. Så vi hinner med alla frågor här nu. Finns det några bra tips på hur man kan få fler spermier om man har få? Kanske genom att ändra sin kost eller liknande, undrar en person här. Det är ju också en ganska vanlig fråga. Det man kan säga är att testiklarna vill ju att det inte ska vara så varmt. De vill ju ha en temperatur på kanske runt 33-35 grader. Inte. Det är därför de hänger utanför. Det är därför pungen åker upp och ner för att reglera värmen hos testiklarna. Så att för att minska risken för påverkan av spermier så när man försöker få barn, så ska man inte ligga i ett varmt bad varje dag. För sänker man ner testiklarna i badvattnet, varmt badvattnet, då kan det inte svettas eller ändras, och då kan det påverka hur mycket spermien har. Sen tror ju många att man kan äta vitaminer eller broccoli eller göra något fantastiskt för att öka kvaliteten, och det kan man också lägga ner. Det finns inga sådana samband med. Det är bara skröna alltså. Ja, men det har man inte kunnat visa på något övertygande sätt att det har någon betydelse. Så håll dig sval så ökar chansen till barn. Precis. Det var vad vi hann med nu i frågor. Tack så jättemycket för att ni skickade in, och tack för att ni kom och svarade. Tack.